Hej, jag heter Benno Hansson. Jag är ägare och ledare av Prodi AB. Jag har hållit på med det sedan 1982 och började med Silka direkt. Silka för mig det är brand number one in the world. Det absolut finaste som finns. Bästa performance, längsta livslängden och allting annat. Efter att ha jobbat så länge med italienska produkter så har jag lärt mig att älska Italien. Italien det är mitt andra hem. Mer sekunder kassa. Prodi AB, vi startade som 2 personer och idag är vi 19. Och det här är mitt lager idag. Det innehåller 11 500 artiklar och ungefär 2,5 miljoner detaljer. På servicesidan för våra maskiner så har vi organiserat det väldigt väl. Vi har hyrmaskiner, vi har transportlådor, vi har riktig verkstad. Och när jag byggde den verkstaden som ni kommer se senare så hade jag förebilden att det ska vara som Ferraris Formula 1-box. Det ska vara slick, det ska vara Toyota 5S-metoden, det ska alltid det bästa. Det ska gå fort att serva och vi ska ha delar på lager. På vårt lager som är ganska betydelsefullt så har jag den gamla filosofin att man måste ha grejer på lager för att sälja. Just in time, det funkar bäst i fantasin. När man har köpt en kostsam vara, då är det viktigt med eftermarknad och service. Och därför har vi vinnlagt oss att ha en riktig professionell funktion. Vi har 3 tekniker som jobbar ständigt. Det betyder att det är aldrig tomt för semester, för julledighet. Det finns alltid någon här som tar hand om din maskin om det inte skulle gå bra. Vi har också vinnlagt oss om att ha ett speciellt paket med, vi kallar det för black box service. Går din maskin sönder, vi skickar en låda, antingen med en ny maskin inuti som du kan börja använda direkt. Eller så är den tom och du stoppar i din maskin i den och sänder till oss så fixar vi den på kort tid. Vi har ett gigantiskt reservdelslager för att vi ska klara det här. Och överhuvudtaget så tycker jag att jag vill ha ett företag där du ska känna att det här är en trygg hamn att vara i. Har du köpt av mig, då kan du lita på att vi tar hand om dig till 100%. I 1989 eller 88 när vi började med Unocode och skulle lansera den 89, då hade vi en bild på Silke att det skulle vara ungefär 150 maskiner skulle räcka för hela världen. Det visade sig vara helt fel, för vi har i Skandinavien sålt 500. Jag har varit ansvarig för Sverige, Norge och delvis Island under snart 40 år. Och låsmännen har lärt sig att uppskatta Silkas kvalitet. Det är en kvalitet som räcker länge och det betyder att i slutet så blir det den billigaste lösningen. Inga problem, lång livslängd, små servicekostnader. Och det är så som jag vill att det här företaget ska uppfattas. Idag har jag tänkt att visa er en ny maskin, eller en helt ny maskinserie. Men ni ska också få se den första maskinen som jag sålde i 1989, för 32 år sedan. Och den fungerar fortfarande perfekt. Jag köpte den tillbaka för ett antal år sedan för jag ville ha den första maskinen som jag sålde. Det här är en Unocode Classic. Det är den absolut första maskinen jag sålde i januari 1989. Det är 32 år sedan. Jag sålde den till bilospecialisten på Kungsholms strand i Stockholm. De hade sett en prototyp i USA och var helt ända på den. Maskinen fungerar helt klanderfritt fortfarande. Bara trycka start. Den har aldrig fått en renovering, den har fått lite kärlek under tiden, men ingen major. När du köper en vara som kostar mycket, då ska du tänka på livslängden. För ju längre livslängden är, desto billigare kommer varan att vara. Och Silka, de varar länge. Det här är Unocode F900. Den största av de maskiner vi har i serien F-serien. Vi har F400, F600, F800 och F900. Och det här är en helt fantastisk ny maskin. Nu ska Mårten komma och visa maskinen lite mer i detalj. Den här maskinen, jag bara älskar den. Så på den här maskinen finns ett helt automatiserat magasin som är väldigt enkelt att ställa in från olika nyckeltyperna. Du har en helt automatiserad back som ställer in, öppnar och stänger sig själv. Du har en gravyrenhet som märker nyckeln både på över- och på undersidan. Och du har en FIFO-station som matar ut nycklarna i den ordningen som man har matat in dem. Så de kommer i ordning och reda. Och den jobbar helt automatiserat så du kommer att spara en väldig massa tid på. Du behöver inte ha en operatör stå framför maskinen hela tiden. Utan den klarar sig själv. Har även en kamera om du vill läsa av nyckeln och ha kvalitetskontroll. Så stoppar in nyckeln. Och med en enkel knapptryckning läser av den. Och får fram måttena på nyckeln. Så att du ser att allting är som det ska vara. Så det här är Unocode F900. Det är toppmodellen av de 4 modellerna som kommer från Silka.
Många säger till mig att är inte det här den mest kostbara maskinen? Då säger jag nej, det är den billigaste. För du spar en mankraft som står framför din maskin idag. Och det betyder att räknar du på kostnaden för det år från år så kommer det här vara den maskinen som har den snabbaste paybacken av alla. Om du funderar på en ny maskin, tveka inte. Köp Silka. Det är det rätta.